Siatoi si watufaiden asom Yesus Kristus. Si buama te kekere di bas asi bufangin di fason rena fason. En både barn och överkis. En klevi barn musus umsa med ni mormor på den jans. Tredje sam övervin. Amen. Fyra av Jesus Kristus med tårpåt och tidjättervin. Det var någon kvinnis. Vi kan se fri asi på där det förri. Att det tillgen med Kristus och där var hans värld. Si våra världar dagsaktivis och det var vi så så. Också som aktivis man så det. Vad där är vår Kristus Christus Mari di Tuhan. Awet tua pun, dapat kerun papa,
Pulkapugaravas Mirisi, Renpul, Mewaran, Okai Maria Kobu Mirisi, Confirm. Ekot, Awaravas Mirisi, Away Mirisi, Ekot, Awaravas